Det här är rätt bedrövligt för ni som vet hur det ser ut här, eller har sett ut här. Kolla här, syns det något? Det är alltså, där jag filmar nu har det varit skog. Kom, kom! Nicke, kom! Nicke! Kom, kom! Molly, kom! Nu går vi! Nu kommer de efter, jag tänkte visa dem vad de kan beta. Kom nu, hjärtarna! Kom, kom! Men liksom all skog här. Bra! Kom! Om jag inte är riktigt klok, sa du? Nej. Men liksom... Och hästarna lösa så. Och blir de rädda så springer de ju till mig. Eller också springer de hem. Det hjälper ju inte om de sitter fast. En rädd häst kan ingen hålla fast. Nicky, kom! Molly! Kom, kom, kom! Bra! Och sen är jag den där personen som visar hästarna nya betesmarker. För då framstår jag som en individ som är rätt schysst att ha med sig så. Det är vad det handlar om. Och nu ska jag visa dem om det finns andra ställen att beta. Nicky är lite förvirrad för att han undrar ju. Det ska ju vara en skog där med massa godis. Kom då. Kom. Kom då. Kom då. Kom då. Det är klart man följer efter en tokig kärring som hittar godis och grejer i skogen. Det hade jag gjort liksom. Ja. Tänk att hitta en individ som hittar en hel rygg i skogen till exempel. Eller kexchoklad. Glass. Så då följer man ju efter den. Kom då. Hjärtarna. Kom. Kom så. Kom. Så det är så enkelt det. Ja. Hej. Ja, nu är det lite mer vanlig skog. Här ser det ut som vanligt. Jag önskar er alla en glad påsk. Själv firar jag inte påsk direkt. Firar inga helger överhuvudtaget. Tycker det är kommersiell skit bara. Det är gott. Nu trivs jag med att vara ute och gå med mina djur. Nu blev han lite rädd där och då kommer han till matte. Han vill han leka med mig. Han gör lekinviter och det. Nej,